Ja, välkommen hit till mitt lilla växthus. Ja, lilla och lilla, det är ju inte så lite heller, för det är runt 20 kvadratmeter. Och det har mest här, det är ju faktiskt vindruvor då. Och sen har jag ju även tomatplanter. Det här vindruvsintresset, det började ju för länge sedan. Ja, det började när jag träffade Inger. För det var ju svärfaren som hade en rejäl vindranka i sitt växthus där nere. Och jag tänkte ju att sånt där skulle jag också vilja ha, för det var ju verkligen gött att ha vindruvor. I det här huset har jag ju, jag tror det är 9 stockar, för det är ju ett sexkantigt hus, så jag har ju möjligheter att sätta dem i olika hörn och även då här i mittendelen då. Och det är väl 6 sorter som jag har här i. Jo, den här sortens vindruv som jag har här, det är ju då en Frankenhaller. Det är ju en riktigt raritet egentligen. Den är ju jättegod att ha. Och det är ju sån att den måste jag ju täcka lite grann på vintern. Men mest är ju att jag täcker golvet. Jag drar in en väldig massa löv. Så att det kanske är en 30-40 cm löv på golvet, så inte fryser. Och sen så lägger jag kanske någon fiberduk eller någonting runt och lägger ner det som går. Men det är ju inte så böjligt längre, för det är ju ganska kraftigt stammarna på den här. Så det är den sorten som är mest härdig. Eller inte här om man säger så, ja, först. Sen har ju det efter kantan här som är, ja, jag lägger ner det så långt det går, men det är, jag är ju inte så noga med täckning, för det de klarar i regel vintrarna här, gjort hittills i alla fall. Ja. Jo, det här är en druva som jag köpte nere på Vargön. Det var en farbror Valentin. Så jag var där för att jag byggde hus åt min dotter 07. Och jag köpte en hel del vindruvor av honom då. Och han hade ju ett namn på den här, men där glömde jag vad det hette. Men han förklarade att den där druvan är så mörk så han är nästan i princip svart. Så därför så kallade den här druvan för svart när jag säljer den. Jag tycker det. Den är väldigt god också. Det är en utav de godare druvor här. Sen har jag ju en del andra sorter som. Ja, här har vi en sort som heter Himrod. Och enligt när de säljs i butiker och sånt så säger de att den är kärnfri. Men det kan man ju inte påstå att den är. Men den är ju god i alla fall. Det är ju inga större problem så. Men en jättefin druva och syrlig och fin. Och jag har gjort en del marmelad på sådana och det blir jättebra. Jo, det är ju så att all som kommer hit så frågar de mig, men du har väl gjort vin? Och där kan jag väl tillstå att jag har följt prov, men jag har aldrig lyckats när riktigt bra, så att jag tycker det är nästan bättre att köpa viner på bolag och äta vindruvor som de är, för det är godare. Det här är den här samma sort av, som jag kallade svart ifrån Vargön. Och den ger ju enormt mycket vindruvor. Men sen en del frågor då. Vad det är för jordmån. Men här i gräsmark har vi ju i princip bara sandjord. Och det går ju bra. Det jag fyller på med, det är ju kompostjord. Och ja, från löven då,
som blir på vintern här och lägger i kompost och driver upp dem av det. Så det är ingen märkvärdig jord alls. Och vattenförsörjningen här, jag tror de finner ju vatten hur djupt som helst. Så jag behöver aldrig tänka på vatten för att de ska torka ut. De är självförsörjande på vatten. Jo, för att få så pass mycket med vindruvor så måste man ju hela tiden klippa. Så här. Och så här. Och så här. Det blir ungefär ett rejält vedfång nästan i vecka. Som de växer som jag måste slänga ut för att annars går ju all näringen till bladen. Och det blir ju bara grönt och då blir det aldrig nästan moget heller. Så det är ju en hel del jobb med till att klippa bort allt överflöd utav så här. Jag klipper ungefär en eller två grenar utanför där glasen växer. Så att det blir dels för ljuset och sen för att näringen ska gå till druvglaset istället. Annars så blir allt det blir grönt om man inte tar bort en massa. Jo, när det gäller beskärning så där brukar jag göra den i december innan jag liksom gömmer allt med beskärning och då klipper jag ända in i stammen så här. Nu offrar jag det här för den skull av det. Men så här blir det nästan hela trädet blir bara de här knölarna kvar. Jag tycker att det är grymt men det, för att det ska bli någonting så måste man ner till de här rotknölarna här. Det är vad jag gör. Ja, det här växthuset det är ju försett med så kallade flaggfönster. Jag har på fyra ställen och så har jag då en dörr. Men för att inte fåglarna ska gå in så har jag ju ett sånt här riktigt nät i dörren. För att de är ju väldigt och vill ha vindruvor. Det är ju jättegött när de kommer åt, särskilt skater. Och även de små fåglarna, men de är ju nästan roliga när de kommer in. Annars är det inget större grejer som jag behöver skydda för. Här i den lilla slänten som vetter emot söder här har jag ju då jag tror det är 20 planter och det är mest utav sorten silka. Den är väldigt härlig. Och det här är ju sådana sorter som kommer ifrån baltstaterna, Estland, Lettland och Litauen. Det kallas då för staketdruva. Och det är ju lite mindre druvor så här, men de är ju inte alls mogna än. De kommer kanske om en dryg månad innan det blir. Och det är ju, de är ganska, många tycker att de är jättegoda, men det är ju ingenting om man jämför med de jag har inomhus. Jag har silja här och så har jag någon planta med spulga. Den är också något liknande, lite mer rosa. Det blir ganska mycket. Jag tror jag fick en cirka fyra bärkassar här i fjol, ungefär en 30-40 liter med druvor härifrån. Och det går ju att göra både saft och marmelad och om man nu vill, va. Jo, det är ju så att det här, det är ju enormt mycket blad. Men det tänkte ju inte jag på att Rolf skulle komma just idag. Men samtidigt så låter jag dem vara kvar. För tar jag bort bladna här, där kommer det en hel skock med såna här kajer. Och då har jag inga druvor kvar. Så det kan gärna vara kvar det mesta.
Och sen ändå kan jag få lägga över nät på när de börjar på att bli blåa. För då lyser de mer. Men det gäller att ha mycket blad i först. Även om mognaden blir senare. Ja, det är ju så här också med en kan göra en sån här sommarbeskärning för allt som är i vägen när man tar vägen förbi. Så att det är ju sånt som ändå ska bort om någon månad. Men det är ju fint om man slipper och trampa på dem. Det här har ju anledningen har jag nog haft i alla fall 15, kanske nästan 20 år. Och det är lite roligt med en slänt med vindruvor i. Det är inte så mycket mat på det, men det är lite kul. En tutanken och nu ska du höra vad man med en tutanken kan göra. Kletar ut munnen och hyfflig hägg så vi gjorde det tanteskägg. Det här är inte de allra första gärdsgården du sätter upp. Nej då. Jag har inte gjort något jättemång, men ja, kanske runt 25 i alla fall. Mm. Vi gjorde en lång en i Vårhalla säter år 99. Och den var 400 meter lång. Den skulle ge det liksom på två säsonger. Där vi fick bidrag då och så. Det var jävligt intressant. Mm. Men det var jobbigt. Du, det första jag tänker på, hur länge sitter de här uppe? I hel sjukvård menar du? Ja, innan han lägger sig. Ja, det beror på dig själv. Det beror på att ge underhåll i tid. För gör du inte det, då får du ett mindre helvete i Indokina. Än det tar lag, allt eftersom när du ser det böjer och lut till exempel och sätt stötter olika håll. Och se till att svega hela. Och inte vänt för länge. För då får du jaga med rivningen och ta början med det. Ja, det vet du själv har gått jobb. Så ni får ha lätt ord. Och det här är visa ord som du skickar med till ägaren här då? Ja, ja, det är viktigt och allt att sköta sjukvården. Då kan han vara kanske 20 år, kanske mer. Om du sköter honom. Det är A och O. Det här är en del sätter upp sådana här stängsel gästgårdar på nya hus. Ja. Men annars ska du höra väl till de här gamla torperna. Och jo, det gör det ju. Ja. Den vad är det för material i det här stötterna? Rajan som du säger, det är liggande då. Ja. Det är grån. Det är grån, ja. Men även asp och klöva asp. Om du har möjlighet att klyva asp. Mm. Det gjorde med kilor och yx för och sprack, vet du. Det blir den finaste sjukvården. För aspa är lite småknuckor och jädra vad fin den blir. Mm. Och stöda är grån. Mm.
Jag går och Gransvig då, ja det hörs ju på namn. Jag går inte med lövskog för de håller inte. Är det för korta fiber i? Ja, det är för ja, det är för usel helt enkelt. Jag vet inte när jag kan se. Små granar så och den tar ju som små gran gammalt helst. Då är ju segerst och bäst. Mm. Ja. Det ser ju väldigt nytt ut nu. Hur länge tar det innan det blir så där grått som mitt gärs brukar vara? Det är väldigt olikt. Det kan jag inte riktigt svara på. Men om man säger att det har gått ja, 4-5 år. Det är då han blir fin. Och påminner om det här gammal fin. Mm. Det här blir en sevärdighet här i Kyrkbyn Hudeden. Ja, och gå och titta på det här gärsgården. Ja, det var mycket som har knallt förbi er och mycket äldre folk. Det är roligt för dem. För de har ju sett det, sin far och farfar som har gjort detta. Mm. Så det är ju trevligt, särskilt för dem. Mm. Hur kommer det säga att du började med att Antan i mig frågade sig. Det har bara varit så. Jag var ordförande i hembygdsföreningen ett par gånger. Och så skulle jag väl göra snart här och där. Tänkte jag får väl försöka och pröv. Men då tog jag en gammal gosse till hjälp. Som heter Ola i Kortöp på Lekvatten. Och det är ju tockarenska Tarvi som har varit med och sett så oerhört mycket. Han kunde mycket och så var han väldigt förståndig. Enkel men jädigt klurig. Det gäller att använda fantasin lite grann. Man kan ta vara på de gamla kunskaperna. Ja, det tycker jag är viktigt idag. Det blir nästan bättre där än uppifrån. 2,8 ska det vara. Ja. Det blir start tror du. Ja, jag ska berätta lite grann om dessa här svegningar som det heter då. Den binder ihop så att det håller ihop alltihop. Och det är ju smågran som man tar i skogen. Och den letaren där det är som allra tättast, du är nu att ta det in vet du. För det är där de bäst gransviga finns. Då blir det lite kvist på dem och så är de mjukast på tvänserna. Och då tar du hela sveg som en klyver. Och så vänder den alltså den klyvar insida emot störan. För då nyper det fast ordentligt, det blir starkare alltså. Så på det vis går det till. Och det är svårt att leta i dagens, för det är ju röjt överallt vet du. Förr i Vala, du kunde gå in där och rena guldgruva, där fanns allting. Handtager och sveger och ja, det vet du själv vad det var. Så det är inte så jädra lätt att finna så här gånger. Ett jädra jobb är det. Och så kvistar de lite lätt och försöker att lätt bli och kvista att barken försvinner. För då vill det ge en törk och spräck. Sen varmar de nu då som i ett stort kar här. Så det blir nästan som när det skulle grisen höll jag på sig. Det är väldigt het för då blir de mjukt och lättare att böja vet du. Mm. Men förr i Vala hade de ju inget sånt. Då fick småpojkar han var med farsin och kanske farfar. Det var svegpojkar. De fick de ge eller både efter sjukgården och varm dem över el. Mm. Och drog det så att det var varm och så stack det till gubben och så tvinnade han i. Det gick som bara tusan vet du. De var skickliga. Mycket duktiga var de.
Jag tittar här bort över barren finns det kvar eller något som brukar vara en viss period. Ja, detta blir ju kvar att ruska på en. Den sparar ju alltid barr och lite småkväst igen på en 20-30 cm. Det liksom gör att en binder ihop det helt med. Så det håller. Så det låser kring störa va. Sen ras ju detta tåg så småningom. Och det går ganska fort. Det ser ju lite konstigt ut när jag står och tittar nu. Han äter det för en rishög. Men detta rasar tåg. Så det är viktigt. Som... Ja, man blir glad när man ser det här alltså. Jo. Det är jättefint. Du är jävla duktig. Du kommer inte ihåg mig, det kan du inte göra, men jag bor här borta på Sandviken. Jo, visst kommer jag ihåg dig. Ja, så gör du det. Ja, damerna som var med, alltså, de har inte glömt det, i alla fall. Nej, det är inga damer som glömmer mig. Jag förstår det, nej. Det var några väldigt skabrösa historier du berättade. Ja, jo då. Ja, kan du dra någon ny så kan jag framföra det. Jag skojar med dig. Svårt på beställning så, men... Ja, nej, men det är så jävla roligt att se när en... En hantverkare igång. Jag är ju själv. Men jag är ju ingen världsmäster. Jag är ju bara målarmäster. Jo, det är du. Ja. Men hantverk, det låter för mycket för min del. Nej, så ska du inte se det. Nej, du är här uppe när det gäller hantverk. Jo, ja. Men det är du. Jo, nej då. Jo, det är du visst. Det här är egentligen inte någon stor konst. Inte när man kan, som allt annat när man kan det. Ja, det stämmer ju. Så är det ju. Jag menar, det är en lång väg innan det står här. Det ska tas i skogen, det ska vara rätt virke. Ja, det måste ni ju veta. Och det här, jag kommer ihåg när vi var på att koka vatten ute på åkern. Ja, jätteroligt. Och andra gången du var där, då eldade vi nästan upp på landsvägen. Ja, det gjorde jag. Ni funderar nog på vad gjorde. Ja, det gjorde de. Bilarna sakta in och stannade. Nej, men det... Det är klart att den där blir hög med den äldre stammen höst i jord. Och... Ja, nej men det är roligt. Jag vill bara säga att det var trevligt att se dig och tack för ett bra jobb. Det gäller fortfarande. Tack ska du ha. Ja.